God morgon allesammans och varmt välkomna till Kökets baktips. Så här år så är det inte jättemycket härliga bär och sådär som växer. Men det finns citrus, apelsiner, blodapelsin, det finns juice och det finns lime. Använd er av det. Jag tänkte visa hur man gör en superhärlig tårta med mjölkchoklad, apelsin och lime. Krämen till den här fantastiska tårtan består av äggulor. Vi kommer ha färskpressad apelsin, lite lime, strösocker som jag blandar tillsammans med äggulorna och också majsstärkelse. Det vi kommer göra nu är att vi kommer värma på apelsinjuice tillsammans med lime, hälla över äggulblandningen, värma på det och sen tillbaka i kastrullen. Det här kommer vi värma på till en härlig och fin kräm. I en ren bunke, gå i med lite osaltat smör och sen ett blad gelatinblad som vi har haft i kallt vatten. Sådär, nu ska jag sätta igång med själva monteringen och mjölkchokladmossen. Bottnarna har jag delat nu i tre delar och själva apelsinkrämen är i kylen så att den håller sig kall. Att göra en chokladmoss är inte jättesvårt, det är bara några steg som man måste hålla reda på. Så jag tänkte vi börjar sakta men säkert. Här har vi mjölkchoklad, grädde. Den här grädden kommer vi koka upp, hälla över chokladen, blanda runt så att vi får en tryffel. Ställ den åt sidan. Äggulorna ska i maskinen här. Socker och vatten ska vi koka till en sockerlag. Sen ska vi hälla det över äggulorna. Vispa så att vi får ett härligt och fint skum. Två blad gelatin som vi smälter i kastrullen sen på lågvärme. Och går i med dem också när skummet är liksom fint och perfekt. Sen blandar vi tryffeln här i också. Och sist vänder vi då lättvispad grädde. Nu ska vi börja montera själva tårtan och jag kommer gjuta den i en springform så har jag lagt upp lite bakplåtspapper så att det blir extra stöd nu när det fylls lite ovanpå. Här har jag bara egentligen apelsinjuice tillsammans med lite strösocker lime som jag har kokat upp och sen har jag nu smaksatt det här med Cointreau apelsinlikör. Vill man inte så behöver man inte ha i det men jag tycker att det blir... Ni ger lite extra sting. Så det vi kommer göra är att dränka lite försiktigt varje botten så att man får ännu mer smak av apelsin. Så försök att bygga nu lagren så jämnt som möjligt med både kräm och mossen här. Sen när vi har täckt det här sista, nu ska vi på med sista botten och så ska vi dränka den. Sen ska hela tårtan in i frysen så att den får sätta sig ordentligt. Och är det så att man får lite chokladmoss över, fyll bara några härliga glas så har man en liten dessert till kvällen också. Äntligen, nu är det själva roliga kvar. Vi ska dekorera den här tårtan med maräng. En fantastiskt härligt, god, festlig tårta. Receptet det hittar ni på köket.se. Ha nu en underbar helg. Hej då!